Välkommen till Hannaskolan. Hannaskolan erbjuder förskola, skola och fritidshem där vi arbetar med en pedagogisk modell, kårpedagogik, bestående av fyra olika hjärtrum. Modellen ser till elevers välbefinnande och måluppfyllelse i syfte att åstadkomma en livslång lust att lära. Arbetet bygger på beprövad erfarenhet, aktuell forskning och belyser förhållandet mellan elevernas lärande och hälsa. I slutet av skolgången åker man ut i Europa på en pedagogisk resa för att uppleva det man lärt sig vid skolbänken. Kreativitet är en del av CORE, där musiken och uppträdanden är en stor del utav vår verksamhet. Välkommen till Hannaskolan!